Tack. Men nu kommer komma in just på den här platsen i våran. Vi har en sån här lista framme, vi måste ha det för att komma ihåg. Vilka låtar vi ska spela egentligen. Det blir så om man är gammal. Jag lovar att ni också kommer att uppleva det, även om ni inte tror det just nu. Men här skulle vi egentligen ha spelat kräm. Men nej. Igår spelade vi i Norge och vi begravde kräm där. Vi har faktiskt aldrig mer spelat låten. Och det är mycket stort. Det är ett korkat beslut, så får vi ta upp det. Men vi plockar istället fram ett annat gammalt skelett i garderoben. Och den här låten som vi ska spela, den är till för er som verkligen kan sin tidiga Kent. Fast då hette vi inte Kent, vi är en havsänglar. Och den här killen här, han heter Martin Roos. Ja, det är Blågis! Kom igen, Blågis! Börjar ni vårt band, kan spela akustgitarr, sängen och delgitarr. Och nu har man ju. Jag tyckte inte var kul då rockarna. Men vi ska spela originalversionen av en låt som heter Fick inte vila. Yeah.
Tack! Det gick ju efter ett tag. Okej, nu kommer jag in.